Utan att veta vilken serie som väntar nästa säsong. Utan att veta hur truppen kommer att se ut. Kristoffer Liljevall kritade på för ett år till i Rögle. Så långt tänker inte jag, utan det är ett gäng som är kvar och man brukar aldrig spela med samma lag två säsonger i rad, utan det blir väl ett gäng till som blir kvar och sen så blir det ett gäng som inte är kvar, och så tycker inte jag man kan tänka, utan jag känner att jag vill vara kvar, för jag älskar att spela i klubben och jag trivs oerhört bra, och kommer det nya så får vi hjälpas åt att ta hand om dem. Den 24-årige röglefostrade forwarden gör sin sjätte A-lagssäsong och det var aldrig någon tvekan att fortsätta i de gröna och vita färgerna. Jag tycker att vi har haft en lite motig säsong till en början, men vi har tagit oss ur det på ett bra sätt och visat stor karaktär här nu när det som gäller som mest. Och, jag trivs fantastiskt bra med laget och hela klubbledningen och även staden, så när frågan kom så var det ett självklart val. Och då spelar det ingen roll om ni går upp eller om det blir kvar i Allsvenskan? Nej, sen så självklart så ser det bra ut inför fortsättningen med dessa två matcher vi har kvar. Och, vi har full fokus på morgondagens match och vilken serie det blir, det får vi ta och kolla efter måndag. Just så, på flera sätt. Rögle har verkligen överbevisat alla tvivlare och belackare gång på gång genom playoffserien och i kvalserien. Och Rögle har höjt förväntningsribban och kravbilden på sig själv. Som nuvarande tvåa har man allt i egna händer för att ta sig upp i SHL. Två hemmamatcher mot avsågade Västerås och avslutningsvis mot AIK avgör säsongen. Jag menar, Västerås slutar etta i Allsvenskan, så vi vet att det är ett bra lag. Och många gånger kan det vara att nu när inte de har något att spela för kanske allting släpper och de vågar spela ut helt och hållet. Så vi går ut med 100% inställning, och någon underskattning så finns det absolut inte. Det är en rätt tydlig förvandling som laget har genomgått. Och en sak är säker, man kan aldrig räkna ut Rögle. Nej, verkligen inte. Vi har väl en tendens till att vara som bäst när det gäller. Och det var väl, om det var två eller tre säsonger sedan, där det var ungefär samma scenario där vi inte alls började bra, hade en tuff start, men sen på något sätt fick vi ihop det ändå. Vi har jobbat för ett gemensamt mål hela säsongen och vi är inte där än, men vi hoppas att vi kan ta oss till det målet som vi har satt upp, och det är oerhört skoj. För två år sedan så var jag med uppe när det blev klart, då var det Örebro, det var en stor klack där. Nu kan det bli att ni avgör på hemmaplan, och det skulle ju vara än mäktigare. Jo, absolut är det så, men det är en bra bit kvar. Vi får ta en match i taget, och tar man och kollar redan på måndagens match tror jag man är riktigt fel på det. Utan det är viktigt att vi laddar inför morgondagens match, och sen efter det så får vi kolla längre fram. Du har varit med om avancemang med Rögle, du har varit med om degradering. Nu kan du vara med om avancemang igen. Du har verkligen fått uppleva himmel och helvete i den här klubben. Jo, det får man ju säga. Det där helvetet är väl inte det bästa man vet att få uppleva. Så det ska vi göra allt för att inte få uppleva några fler gånger. Utan nu ser vi framåt, och det är en positiv känsla i hela gruppen. Så tänka på sådana grejer, det gör vi inte. Utan vi ser framåt och har en bra känsla.